Detta duger inte pågar. Fisken är där ute. Vänta på att bli tagen. Nu vän har det stund. Malmö. Ljus, lagröd, bryd på vinnarkultur av Sibarps husbryggeri. Jag brukar dem i Thomas Gauk och dricka med det här årsfest. Skummar som satan. Det är som man öppnar en dompa. En pommack när man var dålig. Ja. Jag kan inte dricka, den bara skummar. Du har ju skakat den nu i 3,5. Du, när du tog en bil. Men skoj, skummi. Man kan tro att det är som bautkula på en Ica Maxi. Då har vi med oss allt nu, Villa. Jag tror det. Ja, men nu kan du hämta en grej bara? Vadå? Lite fiskfilet, ja. Ja, men jag har fan satt på mig igen. Ja, men, jag är bara in och hämtar det. Ja, men kan inte du ta det när jag ska få precis satt på mig? Men hämta fiskelyckan nu. Ja, men fattar jag. Rullar bilen om 5. Nu dvärgen inte med. Alltid är det något. Du får starta gamla bättre än satt i ögonen. Nu är det dags, förstår ni. Nu har Larsson kogat kaffe. Och han har tryckt i sig... Hur många ägg blev det, Larsson? Tre ägg? Bara. Ja, det var därför det inte var något till mig. Jag fick ta en banan. 8.02. Han är trött in i helvete. Man såg ut honom på gångerna. Ja, man är nästan lite påverkad. Nu ska vi fiska, pojka! Gott kaffe, Billgren. Mm. Svart. Du, det var svart som köra. Men fy fan vad gott det var. Svart som synden, min vän. Då kör vi! Förväntningarna höga. Väldigt höga. Väldigt höga. Larsson! Du bara smäcker på henne! Jajamän! Tror du hur det bra liv är han? Åh, inte slåk, Lina! Kommer du ihåg? Ja. Vad hade du på nu? Olje. Är det så? Tog han rakt strömmen? Du
träden. Grattis Larsson! Tack! Ja, det var bra, jag kämpade i det. Är det? Wollybugger. Är det? Larsson är så iskall, han stod och styr, han säger att nej, jag ska ha svart Wollybugger. Wollybugger, Wollybugger. Och så tar han andra kastet, Wollybugger! Wollybugger! Fartan! Ja, vad fin! Ja. Vad tycker du, Vilgren? Ja, det är fint, men fan det är tufft här alltså. Ja. Det är inget fiske för alla. Nej, verkligen inte. Vad står på schemat nu då? Nu ska vi nog snäska lite kotte. Lilla korv alltså. I was standing by the west wind, standing there amazed at how the white caps roll and the pine trees sway and it moved me in a way I can't find the words to say. It was a Thompson. Sometimes I forget the world of people and things and get lost in a place where wildness is king. Let the waves roll, soothe my soul. Ja, vi har utforskat Billgren. Och nu vän. Every fish that's yo, yo, in the water, every eel in the sky. Flying high. Every tree and every dragonfly says what else can I do? Which känns det billigare efter 10 timmar? Åh, oh, fy fan, äntligen! Alltså, vilket jävla hukussar den var! Pum! Jag som på sig skulle skjuta. Åh, fy fan! Det här är så jävla. Känns det nu Larsson, är det inte bara du som har skjutit? Det är klart, han har kämpat hela jävla dagen och äntligen. Det var som att vara. Jävlar. Va? Jag är helt slut i mycket. Jäklar, spöbaj! Ja. Låt mig inte säga. Vad ska han för filma? Åh, oh, nej, den är fin. Gick att se. Thank you, music lovers.
Nej, nej, det går ett fall ner där sen. Så den borde ju stå... borde stå där om man kan kasta dit. Typ där, ja. Och så. Där är den! Ja då! Jajamän! Jävlar! Fy fan vad det är... Åh, vad det kastet var planerat. Fy fan vad gött. Detta är flugfiske på sin topp alltså. Fy fan alltså. Vilket jävla hugg också. Fy fan. Herregud, vad händer? Billgren. Är det en stor fisk? Ja, men jag har adrenalinet. Kolla det. En lina överallt nu också. Fan. Jävla pär. Snyggt alltså! Så en jävla hål! Det blev årets filmfilm! Nu fattar du varför folk tappar spö och sånt! Åh, fy fan! Redo? Jag vet inte, jag har ju som sagt hål. Jag ställer mig här! Snyggt bilder du. Oh ja. Det kan vara årets fisk. Fy fan, vilken jävla kämpa alltså. Fy fan. Fy fan alltså. Jag har sånt adrenalin alltså. Fy fan, kolla! Så jävla snyggt. Ja. Boom. Ja, vad får den? 5 plus. Ja, den, det var årets drill alltså. Den var inte så stor, men fy fan vilken fight det var. Alltså en lite vurpa och sånt. Det var liksom coolt. Det hör till. Men det är liksom lite... Alltså nya Bond-filmen är ingenting i jämfört med när jag är fiskare. Det är så ut som... Nej, gutt. Nu har du löst det. Ja, fy fan. Det kämpar på. Ja, jag har provat alla mina flugor då. Nu kör jag med en sån typ som du hade, fast svart och orange. Ja. Eller mörk orange. Vad tror du? Nej, det blir ingenting idag. Det blir inget innan nattens inkomst? Nej. Då hade det kommit redan nu. Du får inte ge upp. Ja, fan, jag har så ont i armen nu så jag kan inte tvåla in mig. Du får jag inte kan köra virvelvinden med höger. Mm! Jag bara är den igen, fan av mig. Nej. Va? Jag har ju flöt och mask. Det är halsblus. Ja, det är halsblus från Lila. Ta han nu bilen. Tar vi va? Va? Nu tar vi han va? Fy fan. Halt det då? Mm.
tappar jag fan om jag en till. Den hoppar rakt in i vassen. Bra drag i den också. Mm-hmm. Innan Larsson hade fått tag i kameran så var fisken uppe på land och se igen. Nej, men den hoppar bra. Är fjärden nu upp på? Han står han. Ja, det är väl något sånt. Larsson. Är det matlagning på gång? Är det matlagning på gång? Spenatpasta. Vi har två gula paprikor och två lökar. Fan, det blir nog jävla. Eller två röda paprikor och så två gula lökar. Som ska i murikan där sen. Ser man inte? Threw down the rain, standing at the gate, watching my secrets evaporate. I had worry, I had pain, but I let them leave on a burning train. We're fast enough for the passing lane. So throw down fear, throw down the chain. There are no prisoners out on the rain. Free men, free men, free men. I can hear the wind, feel them turning. I'm here to ride, keeping my eyes on the prize. Free men, free men. Get on the horse and take the darkest uncharted course. I'll be the miracle that you can't explain. If it ain't magic, we're gonna try again. Try again, free man. Och levande ljus, Larsson. Jajamensan. Mysigt. Jag känner det just nu. Bra. Jag har aldrig sett någon som har moppat golv som den killen. Inte? Nej. Du skulle få säga. Spannen är lite sprucken. Tyckte du det var svårt fisk igår, Larsson? Nej, jag fick ju fisk. Tyckte du? Ja. Men jo, lite värde. Det ska ju vara svårt, det är därför det heter fisk. Annars hade det hetat fotboll. Annars hade alla gjort det. Kolla nu. Vi
viktigt att man har de här rörelserna. Ja. Fram bak, sen när man kommer under bordet gör man tvärtom så. Och akta ryggen, för att du har den rund har jag sagt när du ja, har... Ja, men jag squattar ju! Ja, men du är inte på att skulderflexa dörren nej. Nu! Nej! Är det någon som har spilt öl här på golvet som han får skrubba två gånger? Vad är det, vad menar du? Jag vet inte, han var liten, två skitar hög. Du kanske har något klipp på det. Och pittögd! Ja, det ser nu ut så här. Just confess your girl admits that we the shit. F-R-E-S-H, we fresh. G-E-F, that's right, we different. We definite. B-E-P, we reppin' it. So, turn me up. Turn me up. Turn me up. Come on, baby, just pump it. Pump it. Är det bra rörelse med bakre axelportet? Kan man hålla ihop att skulderna också? Ja, exakt. Och så puta exakt sådär med rumpa, det gillar tjejerna på Instagram ju. Larsson, vinka! Tack för den här turen!